Duktig du är, vad trevlig och vad roligt det var att ses. Ja, kolla vad bra. Duktig. Så bra. Kolla vad bra. Det var kul att se. Vi måste gå vidare hem då. Madonna, här kom. Titta. Hej på dig du. Hej. Men Madonna du gill. Ja, vi är här. Ja, mamma ska köttbullar måste skinka. De är jättegoda. De är väldigt goda. Jag har bara gamla finns. Jag har bara blodpudding. Torkad blodpudding. Torkad blodpudding. Vi har gått och blandat. Vi använder jag min snabbtork till. Ja, du ser. Det är perfekt. Jag torkar blodpudding. Köttfärsbullar. Den är så bra. De är så svårtuggat allt godis när man tänker samtidigt. Ja. En liten golden till min mammas skål. En liten golden. Det är också väldigt konstigt. Ja, så bra. Duktig du är. Tog mig sådär mitt på huvudet. Sådär läskigt. Kolla vad bra. Du är jätteduktig. Så helt. Vad visst. Du är jätteduktig, Madonna. Jag kan till och med ta i dig fast det är lite otrevligt. Hej på dig. Här igen. Jag ska inte ta det på huvudet nu. Nu kan jag ta det och klia det lite här. Jag kliar det lite här. Ja. Tjenare. Duktig du är. Kolla här då. Ja, så bra. Vilken fin boxing. Jätteduktigt alltså. Det var kul att ses. Nu måste vi gå. Madonna, ska du med? Vill du följa med? Jag stannar hos Helena. Jag ska flytta till Helena. Ska du följa med, Madonna? Kom! Titta! Här! Verkligen. Ja, så bra. Kolla! Jag tror vi möter någon. De har nog... Vad roligt! Hallå! Ja, men det är hund. Vilken fin! Ja, det är fin du var. Du korv. Fick du korv också? Det går ju jättebra det här. Ja, du är duktig. Ja, tyckte du om korven? Du drar jämfört med mot att träna du inte får äta. Precis. Åh, den var god den där korven. Oj, vad gott det var. Oj, vad gott det var. Hej. Åh, det är gott. Tyckte du om korven? Ja, tyckte du om den korven? Och jag har ju massa med korvar här. Du kommer få bajsa mycket sen. Ja, du kommer få bajsa mycket sen. Det är det värt. Så duktig du är. Very good. Så bra, Madonna. Då vill du ha den här korven. Då vill du ha den här korven. Det är gott. Det var gott. Duktig du är. Vilken duktig tjej. Jättebra. Nu måste vi gå. Hej då.